För det är det som tilltäckte. Inbäddat av någon slags skummande parfymerat lödder. Gängletat till en klump som av ett dåligt tvättmedel. Ni vet, sånt där fosfatfritt miljövänligt skit. Det låter ju så jävla fint, va? Klumpas ju alltid utsuget. Ja, det är då när vattnet ska sprida ut enzymerna, va? Det blir liksom bara helt stopp. Och så står man där som en få. Sipprar ut lite luft. En obetydlig suck. Och fläckarna går aldrig ur. Så är det för mig. Jag försöker ju forcera den där tvättmedelsproppen, men jag får ju på min höjd bara upp munnen ett par centimeter. En och en halv kanske. Så att jag kan svara tyst och entonigt på tilltal. Jag hör ju hur fånig jag låter. Hur dum. Sen kommer det värsta av allt. Det där fåniga flämtandet efter ansträngningen. Ja, sån är jag. Irene. Jag är så jävla ensam. Nej men förlåt. Nej, förlåt, det där var jättedålig inledning. Dålig tajming. Förstod ni någonting alls av det jag tänkte? Men det där med tvättmedelsproppen och utsuget. Det var ju en liknelse. Jag brukar försöka använda något sånt. Nej, men släpp det då. Nej, det spelar liksom ingen roll. Nej, om ni ändå inte förstår så har ni ingen glädje av vad jag skulle säga. Att jag inte syns eller hörs förbättrar ju inte utgångspunkten för den här situationen. Men det beror faktiskt på att jag självmant inkapslat mig i den här skurtrasbleka installationen under viss yttre press. Jag sitter gömd där någonstans bakom högra lungan och drar djupa halsblås. Lugna mig. Och rökridån gör att kundernas blickar aldrig når mig. Och när de kommer in här på tvätteriet så vandrar blicken bara vidare i taket, på tvätten, på deras nästa anhalt i livet. Jag ska laga för god middag när de kommer hem. Eller så ska jag hämta barnen på dagis. Eller så ska jag hämta tvätten. Man ska också få lära kväll. Man ska inte gråta över spilt tvättmedel. Särskilt inte om det är ett lågprismärke. Jag ser nog vad ni tänker. Ni tror att jag har ett jävligt tråkigt liv på något vis. Att jag lider av att jobba på den här tvätten. Varje dag. Från klockan 6 på morgonen. Till 8 på kvällen. Att jag på något sätt skulle tycka att det var jävligt ensamt. Att ta samma buss i 43 minuter till enda platsen varje dag. Att ensam gå mot det sista hyreshuset. Att ensam gå för alla 6 trapporna när hissen för tredje gången har stannat den här veckan. Att ensam sätta nyckeln i låset. Att ensam ligga in i mikrovågsugnen. När den färdigförpackade middagstallriken strålar sig runt till den rätta ätbara temperaturen. Ensam. Diska den enda gaffeln du väcker. Att ensam släcka sista lampan och dra täcket över huvudet.
fel. Men fel. Jag har nämligen en hemlighet. Som alla ni lyckade människor bara kan pröva om. Någonting som bara finns i er fantasi. Men för mig är det verkligt. Ni ser det inte, men jag vet det. Ni tror att jag är grå och trist. Ja, jag visst, jag är inte så jävla kul. Det är alltså. Jag är lite grå också, men jag är inte helt grå. Jag är också lite rosa. Som champagne. För jag har nämligen kabaré! Jag är hemlighet förstås, det är ingen som är namn, men det är min. Min egen kabaré. Detta ska du få se. Snart. Jag förbereder mig. Okej, mina damer och herrar, mina damer und herren, mine damis, misse, misse, mitt stum och lödder, luta er tillbaka och slå huvudet i bänkraden bakom, för nu kommer min egen kabaré, Irene Kabaré. Oh!
snygg! Du är så jävla fin! Precis så där. Mörk och lång och den där turkosa jackan. Alltså turkos, det är min älsklingsfärg. Får mig alltid att tänka på något sådär som vårvind eller havsbris. Ja, havsbris. Det blir precis som mitt favorittvättmedel. Jag äter också havsbris. Fast jag har inte den där turkosa färgen. De borde ju börja färgsätta tvättmedlen så de ser ut lite mer som deras ska föreställa. Skulle förhöja arbetsglädjen. Jag tänker själv. När jag kommer hem med en big pack havspris. Sprättar man upp det bara. Kör ner händerna i det där turkosa. Puder fina som aldrig klumpar sig. Det vore något. Ja, skylten där ute, den skulle ju också vara turkos förresten. Gud vad snyggt. Alltså, turkos med tvättvita bokstäver. I ren tvätt. Snyggt. Det är inte mitt tvätteri. Alltså det heter i ren tvätt för att hon som har det heter i ren. Jag råkar bara äta samma. Men det spelar liksom ingen roll för det. Det är ju ingen som vet. Att jag också heter Irene. Det är ju inget sånt man frågar om när man lämnar in tvätten precis vad någon heter. Det har ingenting med själva tillvaratagandet eller tvättningen att göra. Alltså. Yeah.
Kom då du som älskar. Kom du som ler. Kom du som har ögon som bara ser mig, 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 mig. Sug på mitt hår. Tvinga mina lår. Pressa mig ner på rygg. Jag är din och jag är stygg. Kom du som avgudar. Kom du som berör. Kom du som har öron. Som bara hör. Mig, mig, mig. Ta de våta lakanen och slå. Låt oss centrifugera oss gul och blå. Kom då, darling. Come on, Valentin. I love you. I love you. Valle. Valle. You makes me hot. Valentin. Valle. Valentin, I know you're there. Okay, okay. Then I do in my own number. Du vet, det är min karriär. Valle. Sweet Valentine. Okay, I'm doing my own number. And you're gonna love it. I want to make love with me after. Okay? Okay. Take the... Yes! En liten egen sång som jag brukar lyssna på när det livet känns lite tråkigt och trist. Ja, jag tycker den är bra. La det svinga backen ram. La det svinga till du mister all kontroll. Ah, ah, hopp. La det svinga, la det racken ram. Landen stav, la rytmen aldrig dansa. Vill du känna att du lever här och nu? Följer du hur gärna du vill dansa? Wow, wow. Hör du hur hjärtat slår och slår? Lade sving, lade racken ram. Lade sving till du mister av kontra. Aha. Hi, hopp. Lade sving, lade racken. Sving, lade racken. Sving, lade racken. Thank you.
en speciell dag idag. Thank you.
forever.